Alltså vem kör en seriella? Itteräs! Tacken hell. Itteräs! Itteräs! Fucking up! Ja fan, ni är typ på... Ni har de snabbaste movement speed ability sen i game. Det fan. Oh my god, the distraction! Jag accepterar den där alltså. The 1-2 alltså, the 1-2. Ey, det där var den sjukaste fucking kombon ever.